Hej, hej och välkomna. Jag heter Rickard och är styrelseordförande för Max. När Rickard Bergfors nyligen invigde restaurangkedjan Max 200 restaurang i Sverige, i småländska Gislaved, så var det ett av hans första uppdrag på ett nytt jobb. Du var vd för Max Burgers i över 20 år, men sedan 2 veckor är du arbetande styrelseordförande. Martin Oppenheimer har tillträtt som vd. Den första utanför familjen som har den posten. Varför gjorde ni den här rokaden? Nej, men det var läge tyckte jag. Jag har varit vd i 23 år och någon gång, vare sig man vill eller inte, så är det dags att lämna över till någon annan. Och nu kändes det som ett bra tillfälle, inte minst med att jag hade lovat mig själv och lovat mina vänner och familj att den dagen jag fyller 50 ska jag inte vara vd längre, och nu fyller jag 50 här om någon månad, så att det var liksom helt enkelt dags att hålla mitt löfte. Så här har vi min mamma som är en av grundarna. Att Rickards föräldrar öppnade den allra första Max-restaurangen 1968 i Gällivare är relativt känt. Mindre känt är att bolaget under årens lopp även drivit hotell, videobutiker, solarium, bensinstationer och en gourmetrestaurang. Men sedan 1999 är det enbart hamburgare som gäller, och under Rickard Bergfors tid som vd mer än 10-dubblades omsättningen till dagens nära 6 miljarder kronor. Vad har varit din drivkraft under alla år hittills? Vi har ju 2 gigantiska konkurrenter som är amerikanska, multinationella, och vi är ett svenskt familjeföretag. Att liksom ge dem en riktig match, vilket inte är så vanligt att det händer runt om i världen. Så att det har varit otroligt kul och inspirerande. Ja, hur går det i matchen då? Är ni nära McDonalds nu, eller hur ligger det till? I världsperspektiv så går det ju inte så bra. I Sverige? Därför de har typ 40 000 restauranger och vi 200. Men i Sverige går det absolut bra. Vi har ju ökat våra marknadsandelar varje år. Och vi närmar oss dem, så att en dag kanske vi är större än dem i Sverige i alla fall. Hur långt efter McDonalds är ni och pratar restauranger och omsättning? Ja, men vi har ju 160 restauranger och de har någonstans 190, så att 30-tal restauranger. Även Max har dock stött på utmaningar. De senaste åren har pandemi och inflationskris pressat bolagets marginaler. Ja, de här senaste 4-5 åren har ju varit de tuffaste liksom under min tid som vd. Förhoppningsvis så blir det bättre framgent. Det är ju vad vi hoppas och tror på. Men det har varit tufft för restaurangbranschen generellt och även för oss. Riktigt tufft blev det i våras när Aftonbladet i en granskning beskyllde Max för att ha misskött hygienen på flera av sina restauranger. Hur ser du på den här grejen i efterhand? Nej, att det inte stämmer. Så det är kraftigt överdrivna och ibland rena lögner som anonyma källor, ofta före detta anställda som av någon eller annan anledning har velat kasta smuts på oss. Men jag menar, det är inte en bild vi känner igen oss i, och inte våra anställda heller. Så att vi har otroligt robusta system, utbildningar men också kontrollsystem, så att det här förekommer men inte. De här bilderna man fick se då, var de inte från er? Nej, en del var inte ens från oss, och de flesta bilderna visade inte det de påstod de visade. Det är ju därför vi har anmält Aftonbladet, för att de har helt enkelt gjort en oseriös publicering som inte stämmer med verkligheten. Hur mycket skadade det er, den här uppståndelsen som blev? Men det är klart att inte minst var det extremt tungt för mig och all personal att bli utpekade på det här sättet, som i en bild som inte är sann. Så det var tufft, men jag skulle säga att vi står starkare än någonsin, och vi har verkligen svettats samman som gäng och vi ska visa dem att det här är inte sant och det här är inte Max. Men du sa att alla bilder var inte sanna, men även om någon eller ett par var det, är inte det illa nog? Jo, alla så att säga regelöverträdelser är ju illa, men visa den företag som inte, där det inte sker någonting, men jag menar,
det här är inte ett systemat, det här är inte liksom den bild de försöker måla upp att det här sker, det är inte sant. Sen kan ju alltid, vi har att göra med människor och i vårt fall 9000, så att det kan ju alltid finnas någon som gör fel medvetet eller omedvetet, men jag skulle säga att det är ytterst sällan. Vad skulle du själv säga är det största avtryck du har satt på Max Burgers som vd? 23 år. Ja, 23, det ska jag säga är tillväxten. När jag blev vd så omsatte vi någonstans runt 400 miljoner och idag är det runt 6 miljarder. Och att vi har dessutom begett oss utanför Sverige i form av restauranger både i Norge, Danmark och Polen. Så att det är väl den stora skillnaden att liksom vi har gått från ett litet mellanstort familjeföretag till ett ganska stort familjeföretag. Och att vi fortfarande har ägandet inom familjen är något som vi är väldigt stolta över att vi har lyckats med.